djur. Hej, jag heter Missy och jag ska berätta lite fakta om katter. Hej, jag heter Ariana och jag ska berätta om hundar och varför jag älskar hästar så mycket. Vi går på Träkvista fritidsklubb och vi ska berätta om varför vi älskar djur. Vi älskar djur för att de är snälla, mysiga, fluffiga och människans bästa vän. Jag blir trygg av vår hund som kan trösta mig när jag är ledsen. Den är också söt när de sover. Hästar kan känna om man är ryttaren är orolig eller ledsen och påverkar av det. Kleopatra, Egyptens drottning, tyckte inte om hundar. När hennes man dog som älskade hundar så ändrade hon nästan allt som hade med hundar att göra. Som statyer och annat till katter. Sfinxen byggdes efter Kleopatras order i Egypten. Djur förtjänar bättre! Kleopatra, Egyptens drottning, tyckte inte om hundar när hennes man drog.